Okay, here we go. Part 12 of the Swedish fighter pilot series. I am also probably tomorrow, maybe later today. It depends on how quickly I get some of my stuff done. But by the latest tomorrow, the next episode of the If the War Came series should be out. And also, there was a part of a series that was just released by Epic History over Napoleon in Italy, and I'm going to find a way to fit it in somewhere soon. So those two things will be probably the next couple of things out. Remember, before we start, if you like the channel, want to support what we're doing over here, you can like, comment, subscribe. You could join the Discord. I'll put the link down in the description box below. With all that being said, let's jump into it. Part 12. Just idag har vi tagit emot 4 nya elever från Texan i Såtenäs, F7-flottiljen där nere. Och vi ser verkligen fram emot att få ta hand om dem på bästa möjliga sätt. De kommer att få ta större ansvar, utveckla sitt ledarskap och handha Gripen-systemet fullt ut till dess gränser. Något som de inte har gjort i en taktisk miljö förut. That was kind of funny, his way of saying, like, we can't wait to take care of them. It sounded like a little bit sarcastic. Välkomna! Tack! Välkomna till F21 och Urban Blå. Kul att se er. Så är första dagen på jobbet på riktigt. Då ska jag bara ta in er genom vakten här så ni hittar till divisionen sen. Så haka på! Vi får en ny kull av elever nu strax här och det är alltid jätteroligt att få nya medarbetare och utan att göra någon stor grej av det, men för första gången på F21 så har vi fått en kvinnlig pilot här, vilket är... That's what I was going to ask. What is the split here between male and female? And in fact, what is it generally throughout the military in Sweden? I'm curious about that. Obviously, there was a female in the Swedish Ranger series that went through. There was also a female who was some sort of CO is what it looked like, who did the march at the end and went through to get her, I guess, Ranger patch. But I'm curious. I've had a couple of people comment and talk about their experience going through with, you know, a female through training or whatever, and how, you know, after a whole week or two, it's whatever. You don't really even think about it anymore. But I'm just kind of curious generally what that split is between male and female across the military. Jätteroligt. Historiskt i Sverige har vi varit väldigt dåliga på att få in kvinnliga stridspiloter. Men nu tittar vi framåt och det ser ut som att vi har ganska många i spåret framgent, vilket är jättebra. Jag är då kurschef, GFS-ansvarig. Nu lämnar de skollivet och tar sig förmodligen då in på divisionslivet och det vi kan lära dem och bli en del av vårt lag då. Skillnaden mot flygskolan Såtenäs, Malmen då, det är framförallt luftrummet här uppe är oändligt mycket större, mer fritt och från civiltrafik till exempel som kan störa övningarna. Så att de kommer att uppleva att det är ganska fri luft att öva i här. Ja, då ska vi se till att få upp de här nya eleverna på våran tavla så de känner sig extra välkomna. Och divisionstavlan visar då de som aktivt jobbar på divisionen för tillfället. Tjena! Hejsan! Tobbe! Hej! Tjena! Tjena! Tobbe! Tobbe! Det var en lång resa igår i alla fall. Ja. Tog aldrig slut. Bara fortsätter i all oändlighet. Jag hade åkt här lång bil tror jag.
Alltså, vart kör du ifrån? Stockholm. Ja, okej. Det är bra. Det hinner man fundera. Ja, det... Ska jag verkligen hit? Jag har ett rum här också. How far is that? Where specifically are they right now, and how far away from a place like Stockholm is it? Hur ser det här? Så ni har lounge här. Ja. Soffa. Det är bara ni som har soffa på rummet. Det är ett kort. Jag tänkte inte vara långdragen, men jag tänkte ändå måla upp en målbild. Inom 2 år ungefär så kommer ni vara en del av den här bilden. Till höger där så har ni ACE, en av Europas största flygövningar som genomförs här uppe. 2019 tror jag vi var uppe mot 100 flygplan som var uppe och krigade samtidigt i det området som ni ser där. Så det är en liten screenshot från hur det kan se ut. Och slutligen, we never lose, we either win or learn. Och det här mindsetet är en del av hur vi försöker utveckla oss här på division. Så ni har kommit till en division som aldrig förlorar oavsett vad. Varmt välkomna till Urban Blå. Så njut av tillvaron här. Och sen som sagt, flygning ser vi fram emot onsdag, torsdag. Man, that has a little bit of a different connotation after the last episode of the If the War Came series. You know, seeing the memorial that was set up with all of the pilots who had died, the vast majority of who had died in training, and talking about how their book is, you know, their book of what to do, what not to do, all that is more or less written in blood. That takes on a little bit of a different connotation. Jag brukar följa med på resor också, på övningar som följer med. Hela maskinen? Ja, jag vet. Vi var på den. Då stod i hemvärnet och vakta och hade en massa värn runt omkring och vakta våran ingång till bascentralen. Och så säger de oss då när vi bär in popcornmaskinen. Yeah, but I bet they were stoked whenever they saw him with it. Av en bärbar variant som robbarna fixade bara för den var den 2 veckor gammal eller något. Den här, ja, man ska bort på möte eller någonting på första, så då kan man ta med sig den. Ja, varsågoda. Och du kan ju hoppa in lite. Välkomna hit, vill jag säga. Och även under första dagarna här, så första veckan, så hoppas jag att ni kan ta för er och visa framfötterna. Det är en stolt tradition och historia ni har att föra vidare, kan jag säga, som har jobbat här då i snart 25 år. Och det här är kanske första gången som ni liksom kommer ut i verksamheten då ni ska göra saker och ting på riktigt. För att nu ska vi bygga ett lag, eller ni ska bygga ett lag. Och i slutändan ska man kunna göra någonting tillsammans som är liksom handlar om liv och död. Så det vill jag att ni tar med. Som utbildningen är gjord nu så ska vi försöka krigsplacera så fort som möjligt och få ut er i incidentberedskapen så fort som möjligt. Så ni kommer att bli så jävla duktiga när ni är färdiga här, kan jag säga. Vad har ni för förväntningar av att komma hit? En verklighet blir det ju med division. Nu har vi ju levt i skolvärlden här i 3 år strax. Det ska bli häftigt att kolla, eller få se hur det funkar på riktigt. Får bli... Yeah, I bet it's exciting to be able to get out and see how it really works. I think I've asked this before, but I can't remember. I know generally what they have to do as far as the schooling and all of that, but what actual military stuff do they have to do before they get into specifically planes? Or are they separated initially and they're always just specifically planes? Or do they have some sort of like boot camp sort of thing that they go through before they get on to any of the actual aircraft studying or learning or whatever? Här och få växa här, den biten. Och då där egentligen, det ser väl inte slutet så, men alltså man får vara här och bli en del av ert gäng.
Det är ju allas intresse att det här ska bli så bra som möjligt för att man liksom alla ska bli en del av det lag som vi har haft under många, många år. Så att alla kommer att göra sitt yttersta för att det här ska bli bra. Det ska ni med. Och här inne till höger så har vi våra hjälmar, G-byxor och G-dräkt. Och sen vidare i korridoren här så har vi lite kontor, en dörr in till planeringsrummet, så lite härliga tavlor från gamla tider. Sen så har vi gymmet, lite omklädningsrum. De här första dagarna har gått... God, it looks so cold every time they show a picture or video or clip of, outside. väldigt snabbt. Jag känner mig redan hemma här. Nu ska vi dock ut på en vinteröverlevnad, så då lämnar vi divisionen i en vecka igen. Nu ska vi träna på att överleva i kyla med väldigt lite utrustning. Det är en situation vi kan hamna i om vi skulle skjuta ut oss över en fjällmiljö. Vi har nu då skickat eleverna till fjällen för sin vinteröverlevnadsutbildning. This is really what I was wondering, was do they do stuff like this? Okay. Och det kan bli lite jobbigt, kärvt om det är kallt ute, men framförallt tror jag det blir lärorikt och jävligt roligt. Det går faktiskt att överleva i minus 30 grader med den lilla utrustning man har, bara man tar hand om sig själv. Vi kan fortsätta fram där och göra halt, så tar vi en genomgång strax. I mean, to be fair, at least you're not pulling a big ass sled. Det har varit en liten chockstart där på fjället i vinden, och där och då kände jag att fan, kommer det vara så här nu i 48 timmar. Jag tror jag grävde i 8-9 timmar. Och sen var nästan dagen slut. Dag 2 så började energireserverna ta slut, och då frös jag betydligt mer, och så blev jag trött fortare, och då jobbade jag med att koka snö helt enkelt. Jag åt en godis då och då, en Dextrosol i nödpacken för att kunna få ett energi sista timmen av skottning. Så drack jag en buljong på kvällen för att få lite salter och vätska i mig. That's an awesome ending picture of them just standing there with that. Yeah, that would suck. We talked about this in the Ranger series. I don't really have a ton of context for that type of cold. I would say 0 is 0, -2, -4, somewhere in there. Fahrenheit is about as cold as it gets here, and that's rare cold. It normally is not that cold. Generally, during the winter time, it stays a bit below freezing. So, a handful of degrees right below freezing, and then that's really it. That's normally about as cold as it gets. Obviously, in the north, of the states, it gets colder, but here in Texas, at least in the northern part of Texas that I live in, that's about it. That's about as cold as it gets. So I don't have a ton of context for this type of cold, but it looks and seems miserable. That was part 12 of the Swedish Fighter Pilot series. Like I said, I've got a couple other videos that I'm working on. They'll be out soon, so be on the lookout. As always, like, comment, subscribe. Help me keep building the channel over here, and I will see you all next time.